Och den har utförts med någon form av skarpt instrument, eventuellt ett och samma. Precisionen i snitten, appliceringen liknar varann. Offren har naturligtvis avlidit omedelbart och... Känner du dig lugn nu? Ja, nu känner jag mig lugnare. Hej Martin. Hej. Lena Klingström, kriminalinspektör. Henrik Magnusson, Rikspolisstyrelsen. Hej. Ni vet vad som har hänt? Ja, det är klart. Vad fan tror du annars vi är här för? Snygga briller. Rikspolischefen har bett mig att upprätta en ledningsgrupp. Ursäkta mig, Elisabeth Erström, informationschef på SL här. Ledningsgrupp som kommer att hantera T-banemorden. Erström här kommer att ingå i gruppen tillsammans med mig. Och du, Martin, har utsetts till operativ chef och... Varför det? Varför? Har du något emot det, eller? Ja. Vad är det nu, då? Inte motiverad. Och vem ska vi ta då? Martin Bäck ska leda utredningen och det är en order. Är det klart? Ja. Du agerar fritt med din egen grupp. Alla rapporter tillställs ledningsgruppen. Just nu så genomsöks hela T-banehuset. Jaha, och vad är det nu? Går morden där sådana omständigheter. Och det är nästan totalt mörker. Hur vill du lägga upp det? Ingen aning. Jag har just haft 2 timmars semester så att jag är väl lite... Men vi får börja arbeta. Kan vi hålla tunnelbanan stånd på alla nivåer? Vi kan ju bara föreställa oss det totala trafikkaos som kommer att lamslå Stockholm imorgon. Bland. Vi har alltså 2 nya attacker. Det är samma motsätt som tidigare. De har fått all hjälp av... Vilken polisiär myndighet som... Hur många ni tänker göra något? Nu räcker det. Vi är inte här för att anklaga. Bäck. Hallå. Vi var både... psykopathyblare och rasistdåd och allt vad som har figurerat tidigare. Matt. Vad har du emot insatsstyrkan? Röda linjer. Några som vill hålla sig gömda där. Inte om... De följer ju med strömmen. Kan för fan inte köra fast på en jävel som... Det börjar likna fan i helvetet. Vad är det? Det har dykt upp civilpatruller i tunnelbanan. Guardian Angels. Nej, så kallade civilister med vapenlicens som vill hjälpa till. Natt slog de ner en spanpolis som hade lyckats infiltrera ett pundagäng. Folk börjar bli fullkomligt tokiga. Vad fan som helst kan hända. Vi måste åstadkomma någonting nu. Vad tror du vi håller på med? Kan du gå ut? Visst. Vill du inte sätta dig ner? Okej. Ni får ju fan i ert privatprasslande. Förlåt, vad menar du? Vad är det med saken? Skit i vad det har med vad att göra. Allting har med varandra att göra just nu. Och det är jag som sitter mitt emellan. Fattar ni det? Det är jag som har journalister på dörren dygnet runt. Det är jag som har chefer, politiker och fan och hans mormor i örat. För att ni inte åstadkommer ett skit. Ja, eller har jag fel? Ja, det har du. Just nu på 2 punkter. För det första så bedriver vi ett polisiärt utredningsarbete dygnet runt. Av en art som vida övergår ditt och dina chefers förstånd. Och för det andra så är vårt privatliv någonting som varken du eller dina chefer ska yttra ett förbannat ord om. Åtminstone inte till oss. Vill ni skvallra, gör det i matkön. Men kom för fan... Du leder den här utredningen och jag har stöttat dig och din grupp hela tiden. Tänj inte på det stödet, Martin. Vad bra att du kom. Sätt dig. Riktad mot vad? Ja, det vet vi inte. Så känns det nog i samband med det. Han ville ha tag i dig. Han var rädd för att du hade gjort något dumt. Mörda. Den här damen, hon kommer att ta tid. Väck har tålamod. Tror du på det här då?